Da-da-da-da. Det hade vi. Jag la på mig, jag vet inte vad som hände där. Den får vi behålla. Den får vi behålla. Ja. Jag hoppas ju bägge. Det är så släp och jag inte tar rymmer på han. Det kan gå. Okay, 1-2, loud and clear. Okay, should be green now. Hallå, Jan-Olof. Allt bra? Aj, gött. Själv är jag trött som den, men det får man vara. Får inte jobba igen. Vi ser hur lång tid det tar innan de... Har de kört i garaget redan? Okej. Okay.
med dig igen. Tjena Norma! Jag käkade och blev trött igår. inte så den tar skada. Och man kan träffa sin egna. Conny och Tobbe skjuter alltid på mig. Så det är, man gör ingen skada på mig, men folk skjuter, gör man det för ofta så kan folk bli irriterade. Vad hade han nu här? 61. 56. Nu kallar in dem då igen. Ah, okej, okay, okej. Okay. Gör den. Jävlar, ja. Nej, det står jag nog. Mm. Så vi kan få dem bättre. Vi kan vinna något lopp. Vi var pallplacering senast. There's been a crash. Så gör vi. Så gör vi. How is the balance, please? 70%. Seems to have been a lockup. How's the balance? 66 on the dom, det är ändå bättre, eller va? Car was good. All good here. Yeah, copy that. The checkered flag is now out. Bästa den.
nöjd där. En sven där. Och så kör vi. Nej. Ändra dig med. Ja, ah, det var en kvar. Ja, skit. Så rätt så bra ut, va? Ja. Radio check, can you hear me? Radio check, okay. Radio check, okay. Bör räcka. Ja. Tjena Kalle Krona! Allt bra! Jo då. Lite trött efter jobbet, men det är naturligt. Annars är det bara fint. Lite småfrös, jag vet inte varför, men... Kommer snart igång här. Ja, vi behöver inte skicka ut dem en gång till. Det klarar vi oss på detta. Det är alla UFO:n jag har, helvete, och det börjat köta som UFO:n helt plötsligt. Det är jävla, helt plötsligt börjar jag köpa UFO:n igen. IT phone home. Det är han som kommer. Luftballar eller ballonger eller fan det är de. Radio check. Copy. Get low, Barderi. Första varvet gasar vi på, får vi se vad vi kommer att skicka ut dem igen antagligen.
sexa och nia. Ja, då kör vi ut en gång till. Det borde komma till Q-et med bägge, hoppas jag. Jag kan kolla Vettel först. Grön har ju bättre på sig i alla fall. Han är ju med grön, bra. Helst har ju varit rosa eller lila, men det... Det har hoppats på för mycket. Ah, jag blir gul sida. Ja, men det är som när jag spelar då, men det går aldrig bra för mig heller. Ibland har jag tur att få någon lyckad matchup, men det... Tjena, Liam! Allt bra med Liam idag då? Bara, det är bara bra, Liam, det är bara bra. Den. Ready to check? Yeah, loud and clear. Okay, should be green now. Aj, så två bilar dit då. The brakes are really poor. Han skyller på bromsarna. Copy. Tycker alltid fel. Alltså han körde så. Ja, okej. Ja, man får ändå starta 9. Det är bra det. Eller 10 menar jag. Det är ju som sämst. Det är fortfarande lite bugg där att han kör ett varv för mycket. Thank you.
Jag tänkte att jag fick gröna tidigare, annars hade jag... Sexa, ja. Sexa och tio. It's race day, and final preparations are underway. Alpha Tauri did rather well in qualifying. Let's see if they can manage to achieve it. Då ska vi se. Vi börjar med dem, eller vad? Det kan gå något varv längre. It's bright and sunny. It's bright and sunny. The drivers are ready and raring to go. It's the Canadian Grand Prix. And it's lights out and away we go. You're doing a good job. Gör det inte, good job. Ja, vi kör förbi Hamilton. Keep doing what you're doing. Aha, han kör förbi Magnusson. That's a position gained for Alpha Tauri. Need to drop the pace. Okay. Correct, yeah. Yeah, take it easy. Copy. Jag kör om några varv. Jag ska se DRS:en kommer igång. Här kommer. DRS enabled. DRS enabled. Det går fan nya fötter. Ja, och slappen går förbi, det är klart. Ja, jag är med. Clark, inte lika, jag säger Clark. Okay. Ruggen måste gå. Ruggen måste gå. Snyggt det. Okay, that's good, very good. We don't have enough battery. Yeah. Okay. Hey, we don't have enough battery. Fan vad gött att vi är med och slåss med dem. Nu ska vi se, nu ska vi byta däck. 16 där.
AlphaTauri gained a place. Snyggt. Ah, var förbi Bottas där så. Looks like that was a position gained for Alfa Romeo. Energy if you need it. Copy. Han kommer förbi där. De håller på att fighta här, men det är bra, det är ändå det. Was that a lock up on the track? Ja, men blir det ordnat upp sig som en senare som har grupp där. A position gained for Alfa Romeo. Det är bara kolla. Nej! We can take a look now. That's a position gained for Alfa Tauri. Now look at Pierre Gasly. Det var inte Gasly's fel. That's going to be a big blow to... The collision. Let's see what happened there. Han kör in i väggen, sen kom jag. Ja. Men typiskt var jag som skulle komma där. Look after your tires. Two cars out. Safety car deploy, safety car deploy. Tia och nia. Åtta och nia. Det får vara så. Okay, safety car in this lap. Yeah. Overtake available. Copy. Push a bit more. Yeah. Fan också. Fan med. Jaja. Det var hans fel, så vi får ingen bestraffning till nästa. Make sure you get a good restart. Yeah. Jag gillar inte när det är mitt i loppet och så är det en massa sådana bilar.
Snyggt. Good job, Pia. Need to drop the pace. Yeah. Så var fett att klara det med. Snyggt, han gjorde det också. Good job. Alpha Tower, he gained a place. Overtake available. Copy. DRS enabled. On keep an eye on your battery. Copy. Your battery. Hittar han mindre bitar nu, eller? Vi vill nu omköra här. Jag har inte riktigt farten än. It's a race position gained for Mercedes. That's a position gained for Alpha Tauri. It's a race position gained for Mercedes. Och det känns som vi kommer topp 5 med bägge bilarna om bägge håller sig på banan. Det är ju det som är. Nej. Let's have a look. Now look at this. It's Pierre Gasly. Det får han skylla sig själv. Gasly, det är ingen annans fel. We've just had a spin.
Mercedes moved up a place. Is that a lockup? Sounds like a spin. Let's lift off, please. Okay. We can push again now. Okay, copy. 2 laps to go. Yeah, copy. Use energy. Okay. Tvåa och femma, det får jag vara nöjd med. Har det varit färdigt? Copy. Och... Yes! Vi klarar av för Erik Järdor. Car was good in the race. Well done, that was a tough day. When you stop, it will be P1. Wait 5 seconds and then P0. Sebastian Vettel sure knows how to show Formula One fans a good time. Great work. Never have a team been more deserving of a podium. Ja, vi klättrar sakta men säkert. Äntligen var det där det. Det är som pajar på hans bil där. Nej. Så. Snart får vi grejer. Så vi ska med bägge nu, så enkelt är det bara. Det är slav vågar jag inte chansa på. First Steph.
Jag kunde ta ett underfloor där faktiskt. Det blir bättre. We're here in Legend. Testade han så. Radio check, can you hear me? Radio check, okay. Radio check, okay. Ut med bara, ut och kör. Hoppas alla har haft en bra måndag, ja. Så vi ska köra sen. What was the balance, please? I don't know what's happening, but it's never been as bad. Copy that. Vi sliter ut en gammal däcka först.
Så. Someone's run wide. How is the balance, please? Yeah, there's something wrong. Yeah, copy that. Ah, kör nu får vi. How does it feel? 67%. Cover's good. Copy that. Då kör vi. The checkered flag is now out. Welcome back. Welcome back. Wee. Så kör vi.
USA. Radio check, radio check. Radio check. Copy. Oh, we've had a spin. Fan, vi klarar oss. Jag kör inte ut en gång till. Nej, vi klarar oss. Fail it if please. Fail it if all. Ajamän. Åh, den var mycket sämre. Radio check? Ja, loud and clear. Yeah, loud and clear. Nu kör vi på ett skrubbat sätt med så. Ja, det var bra ställen han kunde köra om. Det är Fette som är ledningen på de två. Det blir spännande, då får vi kolla i följa Vettel först. I think there's been a lockup. Det borde ändå inte vara någon större fara, tycker jag. Fan, ska vi köra sen då? Vi får se. Kör i gröna tid i alla fall.
Ja då. Fan, 78, det var inte bra. Han fick 93 igen eller vad? Nej. Ett varme då. Radio check, can you hear me? Radio check, okay. Radio check, okay. We've just had a car run wide. They've gone wide. Ja, de förbättrar inte han sig. Ja. Det var inte sämst ändå. Även han. Gone wide. Jag behöver chassit. Jag behöver mer uppgradering. Nu är framme i den här banan. Fan, det kommer kanske bli safety cars. Ja, jag kan att jag är för feg. Now we should have. Var det regn nu på gången eller någonting? Det såg jag aldrig. And the drivers are ready for this. The British Grand Prix. Vad tror vi till det? Lights out and away we go. Let's focus. That's a good overtake from Alpine. Good job. We're P9. AlphaTauri gained a place. Jag vill följa med och kolla. Nej, det kommer Ocon igen. Alpine just advanced.
Jag behåller däcken lite senare, tror jag. DRS enabled, DRS enabled. Sounds like someone's locked up. Norris han ligger bakom oss, eller låg. On keep an eye on the battery. Copy. You're doing a good job. Snyggt. Okay, we need some deploy. Copy. Vi måste in under sekunden. Nej, vi gör inte då. Battery is on the low side. Copy. Ja, vi får ha nya motorer till nästa lopp. There's a spin. Magnussen, bra. Let's go for it. Yeah. We can use the deploy. Copy.
Ah, jag fick oss i slutet. Och så inte däcken kan på för så lite. Need to drop the base. Ja. Push hard, push hard. Okay. Okay, Pierre, we don't have enough battery. Yeah. Ah, det är så jävla kul att spela. Ja, vänta till det kommer nya, för fan, då kommer det i sommar, hoppas jag. Det är så jävla kul. Sebastian, hit lane. Copy. Och Korn kommer nog inte byta mer, så nu kan jag köra lite tuffare än andra på det. Who's running wide there? Oh, maybe. On pace again. Sounds like we've had a spin. Stroll. Oh yeah. Push now, push now. Okay. Box, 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 box.
Let's go for a push. Okay. Energy if you need it. Copy. Okay, we have Bottas in the pits right now. Yeah, man. Hey, Bottas. Confirmed? Confirmed. Pit lane. Are you firm? Ah, oh. Ah, han kommer ut precis för oss. We've had a car run wide. Ah, ja. Use overtake. Copy. Do everything you can, mate. Copy. A position gained for AlphaTauri. Han kör säkert om oss igen, så det. Inga pallplatser i detta loppet. Ah, tja. Ja. Ah, ja. Did somebody spin out there? We need to push. Okej. Okay. Jag är ingen bakom dig. Ja, du ligger där. Du kan köra som du gör. Deploy.
Okay, look after the battery, Pierre, we're very low now. Copy. Sexa och tia. Ja, vi tar poäng. Need to drop the pace. Copy. Flag. Strategy. Nej, du ska köra den. Du får... Vem är det först? Sen behöver jag DRS delta med. Nej, men jag kör Laostrien med. Jag vet inte vad jag ska köra så att... Nej, blir det ju den vi kör med, så ja. RS:en. Jag kan köpa en nu när jag har pengar extra. Vi kommer få anmälan, vi kommer få bestraffningar. Gearbox behöver inte ha. Vänta, vi gör så här. Engine kan vi köpa en ny med. Kan inte, bara för jag har en kvar. Då kan man inte göra bara. Och det kan vi inte göra med gearboxen heller. Men vad står det om details? Vilken kör vi? Vad har vi för power condition? Borde jag köra Red Bulls, men jag vet inte. Det klarar sig, bra. Ny framvinge, tack. Då gör vi... Jag gör 4. Så jag gör 2. Om man chansar på det. Tre gör vi. Spar vi några. Fyra tusen sparar vi. Nu har vi chassi. Ja. Har de lite att göra igen. Mina små pojkar. Mina små pojkarna. Krapparna. Stora pojkarna.
Absolut. Absolut. Han får inte köra Doen detta heller. Doen får köra Frankrike någonstans. Jag tror det är, om man ska gå i regelrätt så är det nog tre. Åh, Heavy Rain. Heavy Rain, Heavy Rain. Har ni sett det spelet? Har ni spelat det spelet? Det är grymt. Okay, 1-2, loud and clear. Okay, should be green now. Vi tar sidepods, vi måste få dem också så. Fetter inte långt efter han i alla fall. Har vi inte gett? Ja, vi kommer att komma långt fram på det här sen. Snart är sprängningarna färdiga i Varberg. Fan vad gött det ska bli. Men skojar, vad körde du för vagn då, Pandy? Man, du är så jävla grym. Objekt 2, öst var det enda nya du hade fått, ja. Eller jag ska. Den är bad. Ut med det igen då. ...9400, jag har inte varit närheten som mest har jag fått någon gång. Det vet jag faktiskt inte. Ja, jag har nog inte varit över 3000. Det kommer nog aldrig få så högt heller. How's the balance? 64%, ja, bra. Color's good. All good here. Copy. Min tredje eller fjärde över. Ja, ah, det är snyggt. Grymt. Riktigt bra jobbat. Grymt jobbat. Ska vi se här. Den är bad. Ut med det.
Ut med det. Kalla in igen. Du är din snabba varv. What was the balance, please? 78% bra. We've just had a spin. Zenoda. Sounds like a spin. Sounds like someone's gone wide there. Ut igen bara. Jag vet inte göra någonting ändå. Jag tror vi kör mest varje gång. Vibe. 45. 45, ja. Lite ditåt. Så. Hello and thank you for. Jag brukar få det bra. Kanske inte denna gången. Nu ska vi ändra. Han får en ny motor. Så det här har slösat. Men de har krockat med så jag ska inte säga något. Inte alla, men de har krockat. Eller?
Har vi tur så är det inte i detta, det börjar regna. Men Russ, åh! Men Vettel är bra tid. Vettel, ska vi säga Vettel eller Vettel? Jag säger Vettel, Vettel. Checkered flag is now out. Snyggt. 89-91. Testa åt det hållet. Jag hade tidigt testat åt andra hållet ändå. Det blir heavy rain på sista resan. Okej, okay, mitt efter ska 7-8, men för helvete. Den är optimal, den är optimal och den är grej. Ja, men det skiter jag ändrar någonting. Wets, okej. Okay. Vi ser om det går neråt när vi... Radio check, radio check. Copy. Det blir dessa sen. Ja, alla köper inte midjet eller vad? Och vi kommer ju få den torrare banan. Åh, Vettel. Åh, nu är jag nervös.
Gasly. Ja, vad fan gjorde vi då? Det gick ut sist. Race day has arrived and the time has come for these drivers to fight it out wheel to wheel. Ingen dräng. Kör vi dig. Så. Och du kör dig så. Här kommer det bli safety konsekvens av det. The crowd are ready, the cars are ready. It's the Austrian Grand Prix. And it's lights out and away we go. Good job. Tower, he gained a place. Need to drop the pace. Okay. Good, come on. It's been a lockup. It's just a yellow at the moment. Just a yellow. Keep the head down. Here's the replay. Oh. Let's have a look here. This was the Aston Martin. Oh yeah, klar. Oj. Det var flera tusen bilar. And that was a bitter blow for the team. And it may have really hurt their overall chances. Jag vill ha bägge bilarna, bägge. Han har inte kört någonting på den så det. Det gäller han med. The restart is moments away as the race continues. And it's lights out and away we go. Ja, jag har övertag på bägge två, det är bra. And we have margin to push a little bit more on the tires. Copy. Mm.
Många kör på hårda, det är ett par stycken i alla fall. That's a position gained for AlphaTauri. Och han leder. That was a very good lap. Ferrari, advance the race position. Very good lap. Someone's run wide. Who's that that just crashed? Very good job. Let's take a look at the replay. Now here we see Max Verstappen. No, you hand him blood on there. The way fact sounds fear locks. A race position gained for Mercedes. Åtta varv ska han köra. We've just had a car run wide. Mm. Seems to have been a lockup. Han ska köra 19 varv, det är bra. The brakes are really poor. Nej, det är inte brakes are really poor. Det är du som kör så dåligt. Fan med. Och så kraschar han nu med. Det måste ha varit innan. Ja, men han klarar sig med den vingen i... Ja. Vem fan kör han med? Vi ser det på stoppet. Sicken jävla... Jag vet! Vad helvete? Jag bestämmer när han ska in. Mm. AlphaTauri gained a place. Ja, det stämmer nu. Nu bestämmer jag. Jag vet att ni vill det, men. Box. Så är det med. Pit. One left. Jag räknar med att han skulle köra in i... Ja, det gillar Gasly. Det är hela tiden. Brakes are really poor. Alltid. Där är det bromsa istället. Oh, ja, nu klättrar de lite igen. De inte vinna detta loppet, men det låg ju bra till på en pallplats. Mercedes moved up a place. Ja, nu kör han med. Åt helvete här. Man kan inte sätta någonting på dem. Jag hoppas det inte var allvarligt. Så det... Vi har inte den bästa bilen, jag vet. Sidepods, vad är han i bromsen? Är det en ny främling också? Kolla, här är många som är 1, 2, 3, 4, 5.
that's a position gained for AlphaTauri. Is that a lockup? I think someone's run wide. I think there's been a lockup. Det är nu vi ska ha safety car som man slänger in mjuka däck. Sounds like someone's locked up. I think we've had a car run wide. Igen. Nu får ni fan ge er. Ja, nu blir jag så arg igen. Jag orkar inte. Vi drar in alla andra jävlar. Jävla kukhuvud. Keep an eye on the fuel, please. Ja, jag vet. Jag såg det. Jag hade kört lite low på dig. Konsör, menar jag. Han lockar upp igen! Alltså, snälla, vad är det med? Ni är så jävla rövdåliga. Helt plötsligt. Och han driver wide också. Kukhuvven! Oj. Sen du inte gapar så. Alltså. Du är så förbannad. Varenda jävla gång man ligger bra till. De här jävla fitturerna. Ja, jag svär. Det är fan att gå in på den här kanalen om ni inte tycker det är jobbigt. Eller om ni tycker det är jobbigt. Gasly! Ja, bra. Jag är alltid här nu, men det vet du. De här jävla gubbarna vill inte som jag vill. Varför är du så arg? Nej, jag är inte arg. Jag är mest besviken. Vi har legat bra till. Och så, nej, men vi kör av. Vi kör av. Jag har problem med brakes och brakes. Nej. Det här är ett spel till mig. Så extra gråa hår. Ja, vi behöver fler frontvingar nu, för nu har de kört sönder dem också. Och det här, vad är problemet? Du ligger på 31 på breaking. Han vet ju inte. Vad är det nu? Ja, det kan vi göra. Ja, men vi behöver fler sådana. Instant till. Ja, den fick vi ju. Assi har vi. Sidepods, nej. Underflow behöver vi inte. Suspension, nej. Men jag vill ju börja göra mer grejer, men... Jo! Cancel. För, jag ska göra en ny... Jag ska fan göra en ny... Bockvinge. Tolv dagar får jag. Ja, det blir efter nästa lopp. Men det loppet tar jag inte idag. Vi kan väl...
Jag gillar inte det här poängsystemet. Alltså, få 10 på 8. Nej, fan. Vi kör fram till att vi ser vad som händer. Men skoja, ska vi få så här jävla dåligt poängsystem? Jag tycker det är så dåligt. Det skulle aldrig hända i verkligheten. Fattar inte det att de ska ha med den överhuvudtaget. Den är så pinsam. Pinsam dålig, inte ens rolig. Ännu mer arg. Nej då. Jag tackar för mig. Så hörs vi av en annan dag. Eller senare, jag vet inte. Adjö så länge.